Två förluster och en sista chans imorgon lördag i kvartsfinalserien mot Villa. Vad säger du om morgondagens match? Ja, men det är väl som jag sa förra matchen att vi behöver prestera vårt absolut bästa för säsongen. Och det vill ju verkligen till imorgon att vi kan få ut absolut maxet av var och en och hela laget för att vi ska vinna. Men möjligt är det. Det har gått några dagar sedan senaste matchen. Har ni hunnit prata ihop er ordentligt? Ja, jo men hyfsat. Vi har väl lite snack här idag också om mer hur vi tänker och fila på några saker sådär. Alltså, ja men det är ändå rätt bra koll tycker jag. Det har varit lite stora siffror de här matcherna. Något som inte riktigt har speglat matchbilden. Blir det extra tungt att släppa in 2-3 extra mål om man ska säga så? Nej, inte i såna här matcher. Det känns liksom när man känner att matchen är slut då vill man ta det lugnt och då är man redan inne på nästa match. Så det är inte så konstigt att det blir som slutspelsmatcher. Hur gärna vill du förstöra festen för Villa där nere imorgon? Ja, otroligt mycket vill jag. Har vi varit med om det en gång när jag spelade själv här i VSK när vi låg under med 0-2 i matcher och vände och vann med 3-2. Det är rätt skönt faktiskt. Brun kommer tillbaka till den här matchen efter sin avstängning. Vad betyder det för laget? Ja, men det är klart att det betyder betyder väldigt mycket. Dels att vi kan använda Jonneby på mitten och dels att Brun är en bra försvarare och en bra hörnskytt. Ja, men det känns oerhört skönt, måste jag säga, att vi kan använda alla som vi vill spela med. Så är det. Vad är det som gäller den här matchen då? Nej, men det är ju, vad ska jag säga då, som jag sa, att vi behöver prestera vår bästa match. Och det är ju både offensivt och defensivt. Och vi behöver ju slita som tusan i defensiven och vara på dem mycket och se till att vi verkligen sätter våra målchanser när vi har dem. Och plus att Movits tar allt liksom, plus att göra någon sån här idioträddning också. Det är ungefär den nivån som kommer att behövas för att vi ska vinna. Kommer ni att spela ungefär som ni har gjort de senaste matcherna? Ja, det kommer inte skilja sig. Det är svårt liksom att plocka fram någonting helt nytt. Sådär som man inte har gjort under resten av säsongen. Så det kommer nog att bli väldigt likartad det spel från båda lagen. Är alla i laget friska och hela? Ja, nu är det skönt att Pekka som åkte på någon magsjuka direkt efter matchen sist. Då. Men han har repat sig så det känns skönt faktiskt. Stort lycka till och vi hoppas att vi syns här i ABB Arena på måndag. Ja, jag också. Tackar.